Det är ett stort band som är ditt band, Jesper Lindell. Väldigt stort. Eller hur? Idag, du kanske behöver hämta andan liksom och ta en klunk vatten. Varsågod. Så roligt att ha er här. Och det, alltså det är sånt old school-sväng, fast liksom modernt såklart. Och det, liksom inga backing tracks och det här stora bandet. Ja. Hur mycket är av din musik är liksom du och hur mycket är en gruppövning med det här gänget? På den här skivan så är det verkligen en gruppövning. Vi har gjort den här tillsammans. Ja. Verkligen. Hur har det gått till då? Det blir jag som har skrivit låtarna egentligen, men vi har spelat in i vår egen studio i Brunnsvik utanför Ludvika. Och vi spelar in live i samma rum. Och ja, det är väl det. Det är väl det. Men vi vill ha det liksom när vi spelar tillsammans. Vi vill fånga det ljudet. Ja. Det är speciellt än att stå och ligga på olika instrument gången. Brorsan på bas också. Hur funkar det samarbetet? Det kan vara speciellt, men det är skönt att ha och luta sig tillbaka på. Kan du specificera speciellt? Ja, brorsan. Ja. Nej, men han är världens bästa basist, tycker jag. Så det är bara tur. Men man har ju någon att vara irriterad på också, känner jag. Ja, precis. Är det inte så att man brukar säga att basisten är den som får alla groupies, eller? Ja, det vet jag inte. Det vet du inte. Ja, alltså, det är mycket referenser till, tycker jag i alla fall, till The Band. Ja. De är helt öppna. Vad har de betytt musikaliskt för dig? Det är ju ett band som jag har lyssnat på hela mitt liv. Så att det finns ju liksom i ryggmärgen hos mig. Så att, och just den här låten kände vi, det var den som satte igång den här skivan. För att vi tyckte att den hade den feelingen som The Band har. Så att det var liksom första låten som tog The Band-formen. Och så utgick vi från det. Jan Gradvall brukar ju vara här och recensera nya artister och sådär. Han kallar ju dig för en svensk Van Morrison, minus antivax-prylen då helt enkelt. Håller du med om det? Nej, absolut inte. Eller antivax? Ja, nej, jag tänker på att du skulle liksom kunna ha likheter musikaliskt med Van Morrison. Jo, men jag har ju lyssnat mycket på han också, så att det sitter väl i rösten också, tänker jag. Mm. Jag sa inledningsvis att du har haft två skitår bakom dig. Varför då? Det har jag också. På vilket sätt? Dels pandemin, men sen så har jag haft en njursjukdom som blev värre. Och mina njurar slutade fungera. Mm. Du har levt med den här sjukdomen ett tag, eller hur? Ja, de hittade den när jag var 17. Men sen så blev det värre då. 2020 då. Och de slutade fungera. Och så gick jag i dialys i 7 månader innan. Berätta för de som inte har varit i dialys själva, vad innebär det rent praktiskt och känslomässigt? Ja, det blev ju liksom dubbelt upp på pandemin att man var tvungen att isolera sig totalt. Och sen så gick jag ju och renade blodet 3 gånger i veckan. Så satte jag i en maskin i 5 timmar varje gång. Så det är 15 timmar i veckan som man sitter stilla. Vad händer i huvudet när man går igenom en sån sak? Ja, det var... Under tiden så var det väl som en, man bara stängde av och körde på. Men sen efteråt så blir det ett trauma på, som kommer tillbaka. Och det har varit mycket alltså, psykiskt jobbigt efteråt. Hur ser det där motståndet ut? Eller det här liksom, traumat som man måste ta sig igenom för att kunna komma tillbaka till livet? Vad handlar det om? Det är väl bara att försöka bearbeta vad man har varit med om. För under tiden så är det... Man bara går igenom det för att överleva. Liksom. Det är något så här överlevnadsläge. Man slutar tänka, man bara lever dag för dag. Vad betyder din familj för dig i det här läget? Allting. Verkligen allting. Och brorsan också som har stöttat mig med musiken och allting. Och pappa som jag fick en njure av såklart. Vi har ju med oss din pappa, ja. Anders Lindell också, ifrån Ludvika där du befinner dig. Ska se om vi kan få... Här. Hej Anders Lindell. Hej. Din son säger att familjen har betytt allt under den här tiden. Hur känns det att höra det? Ja, det är fantastiskt. Det är en sammanhållning som har liksom kittat oss närmare. Vi har kommit närmare varandra. Så det är något stort vi har gått igenom. Ja. Vad hittar du din styrka som pappa och som familj då när man har ett barn som nosar på döden på det här sättet? Ja, man hittar sin, det är som en självklarhet. Det har ju liksom funnits med och vi har ju
känt att den här dagen kanske den kommer, liksom. Den kommer kanske lite snabbare än vad jag hade trott. Och, men det har varit lätt ändå. Liksom. Det var så självklart att göra det här. Vi ska fixa det. Och, ja. Ja, det blev du som fick donera din njure till Jesper. För, mamma först, men så blev det du som passade. Hur var det? Det liksom var ju Kicki först då, och sen blev det helt plötsligt jag då, på grund av tog och så. Men det var liksom bara att köra, att ut och köra liksom. Ge hjärnet, det är som Jesper och han är en fighter. Jag fightar sig ihop tillsammans med det här olika roller. Ja, tufft, men det var bara att köra liksom. Ja, vad tänkte du då, Jesper? Dagen när vi fick reda på att mamma inte kunde var ju väldigt jobbigt. Alltså. För då var det tar ju ett tag att göra en sån här utredning för att få alla prover så att det funkar. Så man var ju lite rädd att det inte skulle funka med pappa också. Men sen så hade jag en väldigt bra njurar istället. Och nu är en del av din pappa rent fysiskt. Bär du runt på hela tiden? Ja. Betyder det någonting speciellt? Ja, alltså jag och pappa har ju någonting som bara jag och han har varit med om på något sätt. Från att gå och käka glass dagen innan vid operationen. Som faktiskt är ungefär exakt 10 månader sedan idag. Glassen är 10 månader sedan. 10 månader sedan, det är ganska nyss, pappa Anders, det där. Har du hämtat dig, liksom, har ni landat i det här nu? Ja, alltså det var ju en rehabilitering. Och det var, man var ju påtagligt dagen direkt efteråt. Och liksom. Det tog väl ungefär 3 månader att komma tillbaks. Fysiskt var man ju väldigt trött och framförallt i första veckorna. Ja, det tog ungefär 3 månader att successivt komma tillbaks till normal standard för mig då, ungefär, där jag kunde börja jobba igen. Och så. I oktober började jag väl igång och jobba fullt och så. Så att, vad känner du då? Jag tänker att om man har donerat en njure till sitt barn, det är lite grann som en sån här hitta-app, att liksom du har alltid koll på Jesper på något sätt, eller hur känns det? Jag är ju liksom med nu ute på turnén här och är ute i världen, så jag är ju med på ett hörn. Det är rätt häftigt. Ja, vad fint. En fråga till er båda också. Det blir ju en kris för en familj, och det kan ju både leda till konflikt och söndring, eller så kommer man närmare varandra. Vad var nyckeln för att ni skulle liksom hålla ihop? Jag tror att vi har alltid haft bra relation med hela familjen. Och jag var ju tvungen att flytta hem till mamma och pappa när jag blev sjuk också. Men det har gått jättebra. Jag vet inte, det är väl bara... Nej, vet inte. Kärlek till min familj. Kärlek, ja, det är bra. Är du extra hönsig nu, Anders? Vad sa du? Är du extra hönsig nu? Hönsig? Ursäkta, jag hör. Jag tänker ändå som en hönspappa, liksom, att du är där och vakar över Jesper. Nej, jag känner mig inte hönsig. Jag har ingen bevakning. Man fixar det som hönsigt. Anders, tack så mycket för att du fick ringa upp dig. Och hälsa hela familjen. Ja. Ja, tack så mycket. Mm. Har din värdekompass på något sätt kalibrerats om efter det du har varit med om? Jo, men det känns som att hela livet blev ju förändrat. Och jag fick en annan syn på livet också. Att det är relationer som betyder någonting och ta vara på dem man tycker om. Hur tycker du att det märks i din musik? Det märks nog i hela skivan. Jag är ju märkt av den här händelsen liksom, och det som vi har gått igenom. Så att det speglas nog av bara från allt vi har varit med. Men du, vad ser du framför dig nu här? Liksom? Vad är det festivaler? Du ska slå igenom i USA? Eller liksom, vad är idén? Allt är väl tanken. Vi får se hur det går. Men vi ska ut och spela ganska mycket nu i år. Vi är ute på en turné nu faktiskt. Så vi ska spela i Norrtälje nästa vecka. Det är nästa spelning. Listen up, Norrtäljebor. Finns det biljetter kvar då? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag går in och kolla.
Ja, Jesper Lindell, tack snälla för att du kom hit, delade din historia och också för att vi fick hela det här liksom storbandsuppträdet i studion. Det är vi inte bortskämda med nu för tiden. Tack så mycket för att vi fick komma hit. Jesper Lindell alltså.